hej på er och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Det var ett tag sedan nu jag gjorde en video, det var typ 3 månader sedan. Och anledningen är att jag är gravid. Så att jag har inte kunnat göra en video för att jag har legat som en grönsak typ i 2 månader. Hela sommaren har jag legat och spytt. Jättekul! Men det ska väl komma något gott av det också. I alla fall. Jag är vecka 15 imorgon. Eller vad är jag? Vecka 14. Går över i 15. Det är onsdag och på fredag går jag över till 15. Gud min frans. Jag tänkte inte göra någon så här gravid vlogg av det här. Utan jag ska göra en stallvlogg idag. Vi ska vlogga. Home old days. Jag har precis hämtat ut paket. Hämtade ett par ridbyxor som satt som en smäck. I och med att mina ridbyxor passar inte längre. Ja. Bara i vecka 14. Och känner mig stor som ett hus redan. Jag har gått upp skitmycket vikt. Men vi ska inte prata om det. Sen har jag fått hem ett paket från Active Minerals. Eller ja, nu heter det ju inte så längre. Vad heter det nu? Minerals by Nordic eller någonting. Men det ska vi kolla på sen. Men nu ska vi i alla fall åka till Högs. För jag måste köpa ett par vita ridbyxor. Och vad var det? Vita ridbyxor måste jag ha. Och sen ska vi åka och hämta Noah. Och sen ska vi åka till stallet. Däremellan ska vi köpa mat också. Men ja, det löser sig. Alltså man äter som en häst när man är gravid. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Men i alla fall, ni får hänga med. Det ska bli kul, jag är taggad. Har en bra dag hittills. Jag mår ju fortfarande dåligt då va. Har varit hemma, jag gick hem i söndags natt. För att jag mådde så jävla dåligt och då hade jag varit dålig hela helgen. Så att jag fixar inte det. Men nu tror jag att jag ska jobba idag. I och med att jag mår ändå bra nu, så det är oftast värst på dagarna. Så att jag kan inte göra 2 grejer samtidigt, så att ni får lägga på nu. Vi kör en stallvlogg och ni får hänga med. Oj, står polisen också. Men vi syns när vi är i stallet. Eller ja, vi syns när vi är på Högs om typ 2 minuter. På så nära. Så är det något jag älskar så är det Högs. Jag kan nog vara här hur många gånger som helst. Och alla är så trevliga. Jag älskar Högs. I love. Oh. Jag ville ha friskomålet. Ja. Cola Zero. Jag kan ta en bearnaise-dipp där också. Ja, det är bra. Nej, det är bra. Tack. Kör det. Alltså jag, det värsta jag vet är vad heter det? Det är hamburgare. Jättekonstigt. Men den enda hamburgaren som jag kan äta, det är friskomålet. Jag vet inte varför. Okej, okay, ja, det får bli lite, eller vänta. Nej, skitsam. I alla fall. Jag var inne på Högs, hittade ingenting. Eller jo, det gjorde jag visst. En blå piqué. Bara vanlig, standard. För att jag ska ha, på söndag då så ska jag inte tävla, men jag ska rida en pen ride med Aiko och jag ska då ha outfit på honom självklart. Så jag ska ha vitt schabrak, vita ridbyxor, men jag hittade inga vita ridbyxor. Så att vi får se hur det blir med det. Sen en blå huva, så det var därför jag köpte en blå piqué. Jag öppnade redan, jag hade fått ett par ridbyxor från All Equestrian eller vad det är. Så det har jag redan öppnat och de har jag redan tagit på mig.
Det ska jag göra. Kul! Roligt! Yay! Oj, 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 oj. Thank you! Here's a gift. Det är godis. Anta. Godis! Och här är huvan. Alltså, åh, den är så fin! Superfin, verkligen. Och så står det Minerals by Nordic. Jag vet inte om man ser det där. Hej, Theo. Hej. Så den kommer han att bli superfin i. Den var lite så här tjockare också. Det tyckte jag var bra. Så att den sitter på plats, så att säga. Sen. Jävlar. Ett och ett halvt kilo mineral mix. Det är den här jag brukar ge den, men den är snart slut. Så då köpte jag en ny. Så ja, det var jättekul på paket. Skoj. Ja, så det var det. Det var det roliga. Och byxorna kan jag visa sen när jag har på mig dem. Eller jag har på mig dem. Men i alla fall, jag är i stallet nu. Käkade på Max. Det var svinäckligt faktiskt. Det var inte gott alls idag. Sen hämtade jag Noah på vägen. Hon är hos Kalles föräldrar på dagarna. Min sambo alltså. I och med att jag jobbar natten. Men nu har jag inte jobbat natten. Men jag har ju inte sovit då i och med att jag mått illa. Så då har de tagit henne. Jättebra, snällt. Men i alla fall, jag ska i alla fall tävla en pay and ride då på söndag. Och det ska bli superkul. Jag kommer göra en tävlingsförberedelse och en tävlingsförberedelse. Det är ju ingen tävling, men vi låtsas som att det är tävling. Och sen en tävlingsvlogg då på söndag. Så det ska bli superkul. Så idag ska jag rida igenom honom och även rida programmet. Jag ska bara rida en lätt C1 i tanken. Men jag tänker att i och med att det är första gången nu i år vi är ute, så tar jag en lätt C1 och... jag har planerat in lite andra pain rides också. Och då tänker jag att jag ska öka svårighetsgraden. För att vi behöver inte rida lätt C1 längre egentligen. Eller behöver. Vi har ju ändå utvecklats, tycker jag. Tycker jag väl. Men vi får se. Jag kanske inte ens får godkänt på den här ritten. Vi får se. Alltså jag mår så illa, vänner. Alltså fuck. Alltså jag hatar att vara gravid. Det är inte trevligt. Nu kommer Kristin. Hej, hej. Hej. Kul. Kompis. Okej. Okay. Och så har hon på sig sin nya fina jacka här i stallet. Det var ju bra. Oj. Oj, oj. Oj. Yes, yes. Men vi ska i alla fall gå och hämta Aiko nu. Jag såg att han låg ner, men vi får se om han gör det fortfarande. Så ni får hänga på. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Why am I the only one who's left in the rain?
hemma nu igen och ridpasset med Aiko gick superbra. Men alltså vi har lite öva på, men jag känner ändå att jag blev taggad, eller jag är taggad inför söndag. Det kommer nog gå jättebra. Så ja, det här var denna vloggen. Jag tänkte bara snabbt visa mina ridbyxor som jag fick hem idag. Nej. Hur ska vi göra detta då? Så. Ja, det går ju inte så jättebra då att visa. Men. Ja. Men den har i alla fall en sån här check mobilficka. Och det, mina vänner, kan jag säga är alltså wow. Har ni inte testat? Jag tyckte typ att, men vad fan, det kan inte vara. Den kan inte sitta där, men alltså det är guld att ha en sån ficka. För i alla fall för mig som har AirPods är det verkligen guld. Men jag ska sätta mig och redigera denna video nu, så syns vi i nästa video som blir en tävlingsförberedelse. Så det ska bli superkul.